långt det här har gått nu. Att jag erbjuder mina syskon 100 000 för att köpa deras kanal så att det här slutar. Förstår ni hur sjukt det är? Men det slutar inte där. För Krille vill ha det dubbla. Utav sin egen bror. Har Ellen hämtat mig och nu vill hon ha 100 000 för att hämta mig. Fattar ni hur